Samtalsterapi är vanligt i Sverige, men mer ovanligt är samtalsterapi med hjälp av hästar. Det vill den värmländska ranchägaren Anita Töjnissen ändra på. På gården Sundance Ranch i närheten av Hagfors i Värmland kan man ägna sig åt elisafari och ridlektioner. Och så samtalsterapi med hästar. Då. Terapin går till så att Anita tillsammans med en klient går in i en paddock. Hästen ska där fungera som en sorts spegel och dennes och den terapisökandes reaktioner, menar Anita hjälper henne i att förstå vad klienten behöver hjälp med. Anita berättar också att terapisorten redan är stor i både Tyskland och USA. Hur stort det blir i Sverige återstår att se.